Uppgiften A. Hur stor är den första månadsinbetalningen? Och det jag måste först titta på, det är hur lång tid lånet löper på. Det är 5 år och det ska göras en inbetalning per månad. Så jag tittar på totala antalet inbetalningar. För amorteringen ska ju läggas upp så att vi har lika stora amorteringar varje månad. Så det är 5 år och det är multiplicerat med 12 månader. Så det blir 60 stycken inbetalningar totalt. Så då tar jag de här 25 000 kronorna och delar upp dem på 60 stycken inbetalningar. Och då får jag 416 kronor och 67 öre. Så 416,67. Sen tittar jag på hur stor är årsräntan. Och hur stor blir den kostnaden då? Och då tittar jag då på att lånesbeloppet är 25 000. Multiplicera med räntesatsen för årsräntan som är 0,0825. Så årsräntan blir då på 2062,50. Och eftersom att den första inbetalningen kommer att ske efter en månad så tittar jag på hur stor den här räntan blir på en månad. Så jag tar och dividerar med 12. Och då blir den 171,875 kronor. Jag avrundar inte så mycket i uppgiften. Men sen tittar jag då att betala första månaden. Det är ju då den här andelen av årsräntan så att det blir 171,875 kronor plus amorteringskostnaden som är 416,67 plus den här aviavgiften jag får betala när de skickar ut räkningen som är på 30 kronor plus den här uppläggningsavgiften som är på 395 kronor. Och när jag adderar de här med varandra så får jag 1013,55 kronor. Så svar. Första månadsinbetalningen blir första månads ...1014 kronor. Avrundar jag till. Sen då B-uppgiften. På vilket belopp räknas den andra månadens ränta? Ja, från början så var ju lånet 25 000. Sen så har man gjort en amortering, en avbetalning på lånet på 416,67 kronor. Så kvar, när jag har dragit bort 416 kronor, det är 24 583,33 kronor. Så det där är beloppet som den andra månadens ränta ska beräknas på.